de vill testa vatten. De ska inte provocera. Vi informerar om att det har inte hänt någonting, utan här har det varit en basketturnering, mycket lyckat, fredlig tillställning, vi har artister, och helt plötsligt så dundrar det in 4 stycken poliser och griper folk. Så när vi vill göra någonting positivt i vårt område så stör det uppenbarligen ordningsmakten, och vi kommer inte låta dem förstöra den här tillställningen, utan vi fortsätter med vårt event. Vi fortsätter med Hammer Hill Street Basket Cup, och vi kommer att fortsätta med artister, och vi uppmanar polisen att lämna den här tillställningen så vi kan fortsätta vårt event. Jag har varit där hela dagen.